No one has an argument like a Dark Lord of the Sith. Star Wars känns så jävla incest dock. Ben Solo är son till Han Solo och... Nej, eller kanske inte incest, men det är jävla familjedrama. Jag ska inte ljuga. Ja, det är... Incest. Incest var lite fel ord för det där. Men familjedrama var det lite för. Förutom klonerna, det är jävligt mycket incest. Kanske. Hello there. General Kenobi! Yeah! Rolig Sjukaste parkour. Se till att inte bli chokad av mål. Säg bara, han har pushen med sig. Ja, och då blir det. Eller Jonas, jag har till dit då. Okej, jag ska ta ett peng. En peng, två peng, tre peng. Tack, tack. Åh, 100 peng. Jag har gått 100 peng. Åh, jag fick 100 peng till. Har du sett den? Hej, hej. Hej, hur var det idag? Skön kung. Hej. Alltså varför dör ni hela tiden? Jag vet inte. Men Aldin har Liam svarat. Kom in med så. Kachba, kachba, nej. Kan du typ lägga en apparton på något sätt? Kach, nej. Jag såg bara arteriten knyta sig mot väggen och bara kachba, kachba. Oj, oj. Var det spela, grabben? Jag behöver giltighet till honom. Jag earnar min tid som OG för CSGO, så fuck you. Men gräddfilet jävla anal! Skojar du? Du klarar på vilket spel och accepterar du inte ens! Skojar du? Ah, nu kommer han ju tillbaka, nu kommer han. Åh, sorry boy. Jaja! Skario snappi! Jävla trollspel, för fan. Ja. Ja, Oscarius Snapi. Oscarius Snapi. Oscarius Snapi. Oscarius Snapi. Den klassiska Oscarius Snapi och det puttes. Oscarius Snapi. Oscarius Snapi. Oscarius Snapi. Oscarius Snapi. Säg vad sa dig som kingen. Ja. Jag ska bara se om det är ingen några gädda här. Nej, det var inga. Ja, det, man kan aldrig vara för säker. Kolla ifall du kan... Jag ska kolla ifall jag kan locka till några gäddor. Okej, nu kan jag i alla fall gibba på fredag eftermiddag med pojkar. Ja. Vänta, på fredag eftermiddag, vad menar du med det? Jag ska byta till psykologi och CAD. Jasså, det där. Stoka, en är short nu förmodligen på dagen. Kom då. Ah, tack. Nej, jag är rädd. Jaha, är det en kvar eller då två? Bakom han en, bakom han en! Bakom! Jag har inte ätit mycket tid. Oj, han! Ja, så är det va. Det är så jag sa ju att han var bakom han en. Han är som glad han gör. Bedailis. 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 Hej. Nej, ta inte mig, nej.
Nej, nej, nej! Nej, stilla! Nej! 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 Okej. Nej! Okej, okej. This is the drop test from... Nej! Nej! Starta om igen, Lundin. Amen. Vadå, amen? Det var fast grann, jag kör. Amen! Amen! Käften!